Då är ni välkomna tillbaka till nästa avsnitt av Mattias spela Thunderbolt Apache Leader för Öppet husgruppens vägnar. Och förra avsnittet så lyckades vi ju ta och knäcka den där bränsledepån som har stört väldigt mycket genom att ge oss en kortare runda på varje uppdrag. Och dagens andra uppdrag kommer gå mot den här luftförsvarsenheten här. Som består av 4 stycken luftvärnskanoner, mobila sådana, 2 APC:er och 2 stycken missilramper. Och specialförmågan för den här är att det är en extra räckvidd till alla de här. Vilket innebär att det kommer skita sig i 190. Kanske. Men vi kör ändå. Och jag har valt att flyga med 2 stycken helikoptrar till det här uppdraget. Och har Grand Park Scuttle. De flög ju igår också. Får se ifall det är ett bra eller ett dåligt beslut. Och har valt att utrusta de här med 2 stycken raketramper var och 2 stycken Hellfire-missiler var. Det återstår att se vidare. Det här var bra eller dåligt. Men jag tror att det ska räcka. Då ska vi se vad som händer här i alla fall. Vi har beväpnat och sen så ska vi ta target band mission event. Och det var faktiskt en bra. Enemy units cannot attack during the first loiter turn. Nu ska jag försöka komma ihåg det här. Vi missade ju det förra gången. Engine damage check har vi inte. Så ska vi placera terränghex och fientliga enheter och vänliga flygföremål. Och då blev det så här. Jag har en liten tanke. Och den här tanken är att det här kan gå precis hur som helst. Det beror väldigt mycket på cover rollsen just nu tyvärr. Men jag räknar med att det är en chansning och vi riskerar helt enkelt 2 helikoptrar och 2 bra piloter. Men det kan inte hjälpas för vi måste nästan ta och göra någonting åt den här innan den börjar bli ett riktigt hot. Tanken här är att Grandpa här, som är fast, måste slå ut de här enheterna. Flytta in här och sen fortsätta nästa runda runt för att sluta den där. Vänta och ignorera den här. Scutter, som är en slow pilot, kommer ta sig hit och skjuta bort den där. Om den gömmer sig, då har vi ett problem. Första rundan hade vi ju den här turen då att vi drog den här eventen. Som gör att de inte får attackera. Och det är vår lilla smala lycka just nu. För annars hade det sett mycket värre ut. Lyckas vi med det här i alla fall. Så vi slår ut de här. Så ska Scutter sen ta sig runt. Och förhoppningsvis skjuta bort de 2 sista där. Och med lite tur så har vi bara den här kvar. Men som sagt, det är mycket beroende på cover rollen. Men vi får se. Scout success check är nästa. Vi hade ju med oss våran scout här. Och då får vi se. En bra roll här. Skada inte. Det blir en 8. 3 turns och minus 1 stress. Det var trevligt. Så då sätter vi upp den här 1, 2, 3 helt enkelt. Och vi ska notera här. Det här är stress 1 redan ju. Så att det kommer att vara stress 0 för dem för att flyga själva uppdraget. Men vi ska se. Pop-up counters har vi inga. Cover roll. Det är nu som det är mycket som står på spel här. En 1 vore trevligt faktiskt. En 9. One hex with the most active. Och då har vi tur.
Most active är denna häxan och här kan de inte gömma sig. Yes. Då är det fast attacks och då har vi alltså grandpa. Och grandpa kommer att bränna en Lau 61 mot vara missilramp och en, eller ska han strunta i den här, han har svårt för att ta stryk. Det kommer att bli så här helt enkelt. Ett då så är vi rökta. Och missar vi något av de här missilerna, då får vi nästan hoppa ifrån spelet med den här. Han kommer inte att kunna ta röda träffar. Då kommer det gå riktigt illa. Som sagt, det här är en chansning. Vi börjar med den första Lauda mot den första missilrampen. En sexa. Det är till och med så bra så att den här får behållas. Eftersom han har plus 2 på standoff där, så vi kommer upp till en 8 till slut. Den andra är en 7a. Träff, sänkt och vi får behålla vapnet. Och en Hellfire. Full 7a. 9a. En klar träff. Det här var den absolut bästa starten vi kunde ha. Grandpa kommer att flytta in i den här. Sen är det enemy attacks. Och Scuttle här ligger i riskzonen för det här luftvärnet. Men tack vare det här kortet så får de inte attackera. Ja. Så Scuttle kommer att flytta sig hit. Och kommer att skjuta. Kommer man skjuta en eller kommer man skjuta två raketer? Han skjuter två raketer. Det här är så pass viktigt faktiskt. En etta. Den är både en miss och försvinna. Och den andra raketen. Två. Tre. Det är även den en miss. Nu blev det väldigt jobbigt här plötsligt. Två så dåliga slag. Och Scuttle kommer nog antagligen att gå hädan. Ja, det är inte som jag gör åt. Utan vi flyttar fram den här lojterkanten och går vidare till nästa runda. Och börjar med en cover roll. En nia. One hex with the most active. Nu var det illa. För nu kommer den här att gå och gömma sig. Och grandpa. Grandpa. Du kommer att gå dit. Och du kommer helt enkelt att skjuta en raket mot den där. En kommer den anledningen att försöka ta sig av banan. Ja, så får det bli. En femma, sexa, sjua. Vi får till och med behålla vapnet. Det var bra. Nu är det ju de här attackerna. Ska vi börja med den här lilla attacken mot grandpa? Det kan vara tillräckligt illa i en sån här helikopter. Attack minus ett. Det vill säga att nästa runda så kommer vi att ha minus ett på alla attacker. Kommer att lägga kvar den där så får vi se den. Sen har vi Scuttle här borta. Stackars Scuttle. Två stycken röda träffar. Och den värsta av de här röda träffarna är en röd som står killed på.
Där har vi en engine. Då har man upp den där kill. Och det gjorde jag inte. Två stress. Drar man upp den kill så är piloten direkt dödad. Men stressen går upp till 5 och det är precis vad den klarar av. En motorträff också. Och där får vi väl säga att vi hade ganska mycket tur. Och eftersom vi klarade av det. Nästa runda kommer. Det skitar sig i 190. Kommer ni ihåg den här? Add one to the range of this battalion, Samson AAAs. Där kanske ni ser den. Det vill säga att de här har 2 i räckvidd. 1, 2. Och det är där Scuttle kommer att vara nästa gång. Jag hade ju hoppats att han skulle kunna ta sig runt där. Och sen skjuta på de här utan att de var i cover. Men så blev det inte. Så att Scuttle får försöka knäcka den där helt enkelt. Och vi måste komma ner till 2 och det gör vi helt enkelt inte utan stora förluster. Så han kommer att bränna bägge Hellfire-missilerna däremot. Och det är 3 träff. En 4, det räcker. Och Scuttle, du skulle ju stannat kvar där men du måste flytta fram. Placera dig där helt enkelt så får vi se. Grandpa har vi redan flyttat så det ska vi inte ens tänka på. Men Leutekanten framåt. Pop-up counters är fortfarande inga. Enemy cover roll. En 10 nu. Så finns det en liten chans. En 1. Då är nog loppet kört här. Men jag tänker ändå chansa eftersom vi har ganska mycket tid på oss att flyga på låg nivå. Att Grandpa kommer helt enkelt att ta sig hit. Skulle det vara som så att de här 2 kommer fram. Och vi kan få in Grandpa här. Så har han en möjlighet att skjuta sina raketer mot de här om han går upp på hög höjd. Men jag tror inte att det är någonting som vi ska riktigt chansa på. Och nu har vi det här riktigt elaka att de här hade en extra räckvidd så att det är alltså 4 röda attacker. Och jag ska vara ärlig nu och säga det att överlever Scuttle det här så kommer jag bli riktigt förvånad. Vi börjar med 3 stress. Och då är han riktigt illa däran. Vi fortsätter med pylon. Nej vänta, titta här nu. Nu står det till och med AH1 där. Det vill säga att är det mot en AH1 så räknas inte den här. Så han klarade av den. Utan någon skada alls. Sen har vi en structure. Och som ni ser här så tål AH1 bara 2 innan den kraschar. Och en pylon. Det här var precis på håret. 8 stress. Han är shaken men han lever. Den pylonträffen är inte den här pylonen. Och den där structuren måste vi. Pylon där. Pylon kan vi ju flyga med fortfarande. De andra bör vi ju laga faktiskt. Och nu är det Scuttle som beger sig hemåt. Grandpa får
var kvar alldeles ensam. Men får vi se vad som händer helt enkelt med cover rolls här. Lite framåt. Ingen pop-up. Och så har vi cover roll. En 9. One hex with most active. De är redan i skydd där nere. Ska se här förresten, vi har 5 under på oss. Nu ska jag säga 5, 4, 3, 2, 19. Vi kan hinna förbi där och vi kan. Vi har ju faktiskt 2 raketer kvar. Kan vi komma in i samma ruta får vi attackera båda 2. Är det värt att riskera? Vad jäsiken, nu ska vi köra. Det här är en show of force. Helt enkelt. Nej, det är inte en rapid deployment är det. Grandpa tar sig fram dit helt enkelt. Inga attacker. Och vi drar fram den här. Enemy cover roll. En 1, ingenting. Fast attack. Grandpa kommer fram hit. Inga fientliga attacker. Det är fortfarande den här åsen som skiljer oss. Och vi flyttar fram Lloyd till kanten. Det är nu vi får se om det här gav någonting. Men vi har en enemy cover roll först. En 10 nu så ser det lite ljusare ut. Nej, en 3. Same hex with aircraft. Inga där. Och då kommer ju Grandpa att ta sig hit. Med lite tur, om han nu skulle missa så kanske det finns ändå en viss risk att han... Viss chans att han överlever. De här brackar vi där på, får vi se. Och Grandpa har plus 1 på striken, så att det är 3 träff, så det finns en risk med tanke på hur jag har slått hittills. 3 träff. Det är en, då är det bara 2 röda attacker kvar. Och den andra är en 10. Då får jag till och med hålla vapnet ju. Och då blir det inga attacker. Och Lloyd kan inte gå ner till 2. Pop-up counters, enemy cover roll. 5. Has destroyed units in hex. Inte. Och vi åker hem med Grandpa. Ja, god vänner. Det här såg ju riktigt trevligt ut faktiskt. Vi ska se vad som händer på vägen hem innan. Battalion strength counter. Den är ju faktiskt borta. Homebound mission event. If this battalion is mobile and full strength, move it one range band closer to the airbase range band. Det blev ju ingenting av det heller. Eftersom den är inte så mobil när den är helt utslagen. Och nästa steg här. Pilot SAR check. Ingenting. Pilot stress. Och det hade vi ju. Har jag bara inbildat? Nej, här. Scout-rollen som gav minus 1 i stress. Och det vill säga att de får ingen extra stress. Och det är ju himskans tur det för Scuttle som redan ligger på 8. Och Grandpa som har klarat sig med 2. Han kan ju till och med flyga imorgon igen. Pilot experience points. 2 poäng. 1 för att vi flög och 1 för att vi förstörde. Och 4 fräscha victory points. Vilket gör att vi är totalt uppe på 15 poäng och en adequate rating. Och det var dagens sista uppdrag, så att vi kommer gå vidare till end of day. Och det vi börjar med är ju no fly stress recovery. Det vill säga alla piloter som inte har flugit idag får tillbaka 2.
Och tittar vi här då så har vi ju, det är ju Genius som inte har flugit, men han har ingen stress för han har inte flugit någonting. Och Freak och Gator som inte har flugit heller. Och av dem så är det Freak som har 2 i stress som vi helt enkelt stryker. På så sätt kan vi använda honom i morgon också. Sen har vi nästa steg, Gain Special Option Points. Då ska vi gå till det här lilla kortet. Och där är vi på dag 2. Och då får vi plus 9. Idag. Det är ju faktiskt väldigt trevligt. Sen har vi Move Enemy Battalions. Och då har vi 4 stycken bataljoner kvar. Var det bara är 2 stycken som kan flytta egentligen. Och vi börjar med 6an här helt enkelt. Och då ska vi se. Det är en assault battalion. Så 0. Det är ingen risk. Man hold 1-4 advance på 5 plus. Jag tycker att 6an är rätt så bra där. Så att en 1-4 vore perfekt här. En 9. Och den avancerar ett steg framåt. 1A får gärna ta sig ett steg framåt där. Så att då slipper vi den här waypoint penaltyn. Istället att komma till frontlinjen. Då kan vi verkligen ta och smacka på. Och det är en 2. Den är hold där. Men vi har 2 dagar till på oss för detta. Den här 6C och den här 5C. De är ju fasta. De kommer aldrig att flytta. Sen är nästa steg Lose Special Option Points. Och det är i Friendly Rear och på Airbase som man förlorar. Och där har vi inga fientliga bataljoner. Replacements? Nej, har vi inga. Repair Aircraft? Där kommer vi till det här intressanta. För att vi har nämligen ganska bra med skador här. Vi har en Harrier med bullet holes. Bör vi nog laga. Och sen har vi 2 stycken AH1-or som har ganska rejäla skador. Den ena är 3 i skada och den andra har 4 skador. Frågan är ifall det är som så här att för det här skulle kosta oss 8 poäng att laga allt detta. Och det är poäng vi inte har. Så jag tror att vi kommer strunta i 399. Han får liksom vara olagad. Och så tar vi helt enkelt och lagar Harrion och AH1-398 här helt enkelt. Vi kommer att kosta oss 4 poäng totalt. För då har vi nästan nämligen poäng för nästa här och det är Priority R&R vilket kostar oss 2 Special Option Points. Och alla piloter får tillbaka 2 stress. Vilket gör att Grandpa är nere på 0. Divot och Pro som flyger våra Harriers kommer ner på en acceptabel nivå. Det vill säga under stressnivån. Så att vi kan flyga med en av dem och ha en kvar till sista dagen sen i alla fall. Och sista steget är Advanced Day Counter. Så vi är nu på dag nummer 3. Och då är ni välkomna nästa gång så börjar vi på dag 3.